Petter Wåsberg som spelar vidare till Edlund som tar skott. Och mycket fint sargspel. Spel det är Henriksen som testar skott den gången och på returen. Jag har väl gått rent här i Sverige på sin turné. Jag tror jag kommer Kristoffer Edlund för Sandviken och det är farligt. Och där sitter det faktiskt bollen. Sandviken som tar ledningen med 1-0. Erik Sällström. Kommer där och det är Edlund som skjuter och det är en bra räddning. Se om Saik kan hinna svara innan pausvilan. Då Berlin hittar fram till Edlund och det är ett riktigt bra läge och det är till och med 2-2. Det är kvitter. Ja, det är ett riktigt kanonskott. Matchklockan har alltså passerat halvtimmen. Fortfarande bara ett mål i den här matchen. Här kommer Simon Jansson. Ska jag bli ändring på det här nu? Här har vi ett riktigt fint läge för Västerås och där kommer! Också kvitteringen. Riktigt het dag när VSK mötte Hammarby och vann med 8-4. Ted Bergström gjorde hela 5 av VSKs mål i den matchen. Kanske en försmak på vad som ska komma från hans sida när man får vara skadefri den här säsongen. Som var inne på den första halvleken så har han haft lite problem med det förra året. Där kommer Mikael Olsson, tar sig långt in, tar sig in centralt. Vill ha en åtgärd från domare Helerius på det där men får inte det. Han stoppas av SAIK-försvaret. Mossberg. Ted Haraldsson. Daniel Berlin. I förvärvet Daniel Berlin, superstjärnan, svarade för en stark första halvlek. Visade varför. Vad han ska bidra med SAIK. Här kommer Dennis Henriksen långt. Men inte hela vägen för Anders Brun. Bland andra står i vägen i VSK-försvaret. Hur långt gånget den här andra halvleken är. Klockan har tickar precis i detta nu upp på 51 minuter. Och då kommer ett mål där. Precis när jag tittar ner och fipplar med matchklockan som inte tickade så gör Sandviken 3-2 och tar ledningen i den här matchen. Vi ska se om vi kan få en repris på det här så vi får se vad som händer. Matchens 52 minut tar SAIK ledning med 3-2 genom nummer 17 Daniel Mossberg. Det är återigen Daniel Mossberg som alltså gör sitt andra mål för dagen. Tar sig fram starkt och placerar in bollen bakom Andreas Bergvall i VSK-kassen. Det var alltså spelat. Väg upp mot 52 minuter när Daniel Mossberg ser till att vi har 3-2 i den här matchen. VSK låg alltså under med 0-1 i den här matchen även tidigare i den första halvleken. Lyckades då vända tillbaka och både kvittera och ta ledningen. Nu har alltså Sandviken vänt tillbaka. Kommer hörnan, Ted Bergström tar emot. Gott om tid på sig men det är tjock Saikmur som han möter och då lyckas han inte få in bollen i maskorna. Här kommer Daniel Mossberg att ta sig igenom så snyggt och han sätter 4-2 upp i nättaket och så elegant han gör det där och det betyder att han har gjort 3 mål, hattrick idag, för Daniel Mossberg. Han gör det här. Igen. Här rullar vi reprisen. Mossberg tar sig genom hela VSK-försvaret. Får ni värva på isen och lyfter upp den i nättaket. Otroligt elegant. Utan assistans. Och
botbänken för gästerna. Och det var ingenting som talar för att VSK ska hinna i kapp i den här träningsmatchen. Sandviken leder för tillfället komfortabelt med 2-0. Här kommer Berlin fram med en fin boll till Daniel Mossberg som gör sitt fjärde mål för kvällen. Ja, det är ju en elegant framspelning där från Daniel Berlin fram till Daniel Mossberg som sagt sätter sitt fjärde mål för kvällen. 5-2 Sandviken, och då är det ju definitivt avgjort. Mitt i första minut som sagt ökat med sin ledning till 5-2. Nej, det blir ingenting med den hörnan. Matchen är slut. Och då konstaterar vi alltså att Sandviken besegrar Västerås med 5-2 här i Göransson Arena i reprisen från fjolårets kvartsfinalserielagen emellan. Då vann Sandviken, det gör man även här. 5-2 skrevs segersiffrorna till.